Lektion 1. En resa genom kulturer. Har du någonsin lagt märke till hur olika kulturer ger smak åt våra liv? Ja, det gör det. Det är som en färgstark väv. Varje tråd berättar en unik historia. Precis. Tänk dig att åka i den här vagnen, omgiven av alla dessa olika grupper. Det skulle vara en riktig upplevelse. Berättelserna de kunde dela med sig av skulle vara fascinerande. Jag kan nästan höra skrattet och musiken. Varje kultur har sin egen rytm. Och deras mat. Jag skulle gärna vilja smaka en blandning av olika kök. Och kan du föreställa dig det? Tacos, gumbo och pommes frites, allt i en och samma måltid. Det låter som ett kulinariskt äventyr. Jag skulle behöva en större tallrik. Och en större aptit. Tänk vilka samtal vi skulle ha. Ja. Alla skulle ha något att lära oss. Jag slår vad om att vi skulle lära oss om traditioner som går tillbaka århundraden. Och humorn. Varje kultur har sitt eget sätt att få folk att skratta. Absolut. Jag kan tänka mig att dela skämt som går över kulturella gränser. Det vore underbart. Humor för verkligen människor samman. Precis som den här vagnsturen. Den symboliserar enighet i mångfald. Väl sagt. Det är en resa värd att göra, både bokstavligt och bildligt talat. Låt oss omfamna dessa olikheter och fira tillsammans. Ja. Tillsammans kan vi skapa en vacker historia. En som skulle bli ihågkommen i generationer framöver. Verkligen. Ett sant bevis på kraften i kontakt. Och tänk, allt börjar med en enkel åktur i en vagn. Lektion 2. Fira traditioner. Har du någonsin funderat på hur traditioner formar våra liv? Det har jag verkligen. De är som limmet som håller samman samhällen. Ja, varje tradition berättar en historia. Det är fascinerande, eller hur? Mycket riktigt. Jag älskar hur de varierar från plats till plats. Absolut. Vissa traditioner involverar mat, medan andra fokuserar på ritualer. På tal om mat, har du provat några nya rätter nyligen? Jag smakade nyligen en traditionell rätt från en festival. Den var fantastisk. Åh, vad var det? Jag är nyfiken. Det var en speciell sorts bröd som firades under skördetiden. Det låter härligt. Jag älskar traditionell mat. De kommer ofta med sina egna berättelser, vilket förhöjer upplevelsen. Ja. Att äta en rätt är som att smaka historia. Precis. Och så finns det danserna som följer med många traditioner. Jag har sett några traditionella danser. De är så livliga och färgglada. Det är de verkligen. Varje rörelse har en innebörd bakom sig. Jag tycker det är otroligt hur traditioner fortsätter att utvecklas men ändå förblir rotade. Ja. De anpassar sig samtidigt som de hedrar det förflutna.
Och de skapar en känsla av tillhörighet, eller hur? Mycket riktigt. Att fira traditioner förenar människor. Jag älskar idén att dela de där stunderna med familj och vänner. Det gör upplevelsen ännu mer speciell, eller hur? Absolut. Traditioner är en av de bästa delarna av livet. Jag håller helt med. De ger glädje och kontakt. Låt oss lova att utforska fler traditioner tillsammans. Det låter som en fantastisk plan. Jag ser fram emot det. Lektion 3. Tidsreseäventyr. Jag hade nyligen den mest förtjusande tanken. Berätta. Jag är nyfiken. Jag föreställde mig att jag befann mig i en tidsmaskin. Det låter spännande. Vart satte du datumet? Jag satte det till för historisk tid. Kan du föreställa dig det? Vilket fascinerande val. Jag kan bara föreställa mig utsikten. Det var otroligt. Jag satte på tidsmaskinen och kände spänningen. Såg du några dinosaurier? Ja. Jag såg en enorm T-rex. Det var både skrämmande och spännande. Jag skulle ha blivit både förvånad och skräckslagen. Vad gjorde du sedan? Jag bestämde mig för att gömma mig bakom en stor sten. Säkerhet först, eller hur? Absolut. Jag skulle ha gjort detsamma. Medan jag tittade lade jag märke till en grupp mindre dinosaurier som lekte. Leker. Det där är bedårande. Vad höll de på med? De jagade varandra runt. Det var ett riktigt spektakel. Så lekfullt. Hängde du med dem? Jag önskade att jag kunde, men jag vill inte skrämma bort dem. Det låter rimligt. Tänk dig att försöka förklara din närvaro. Eller hur? Hej, jag kommer från framtiden. Hur bisarrt vore inte det? De skulle förmodligen titta förvirrat på dig. Precis. Jag skulle vara den märkliga varelsen i deras värld. Det är fascinerande hur fantasin kan förflytta oss vart som helst. Det är det verkligen. Jag älskar hur det låter oss utforska det omöjliga. Vilka andra tider skulle du vilja besöka? Jag skulle gärna vilja se det antika Egypten. Pyramiderna är så spännande. Det skulle vara fantastiskt. Jag skulle vilja träffa Kleopatra. Tänk vilka historier hon kunde berätta. Och modet. Antika stilar är så fängslande. Det är anmärkningsvärt hur fantasin väcker historien till liv. Ja. Låt oss fortsätta drömma och utforska tillsammans. Jag ser fram emot många fler äventyr i våra tankar. Lektion 4. Etik i praktiken. Jag har funderat på vilken roll yrkesetik spelar i vårt arbete. Det är ett viktigt ämne. Vad tycker du? Det är avgörande att förbli neutral,
särskilt i katastrofområden. Absolut. Neutralitet hjälper oss att fokusera på de drabbades behov. Jag minns en tid då känslorna svallade under en krona i sekunden. Åh, jag kan tänka mig. Vad hände? Människor var oeniga om resurser. Det var ganska spänt. Det låter utmanande. Hur hanterade du det? Jag betonade vikten av rättvisa. Alla förtjänar hjälp. Klokt tillvägagångssätt. Hjälpte det att lugna ner situationen? Det gjorde det. Folk började se den större bilden. Det är en lättnad. Det är viktigt att behålla lugnet. Ja. Vi måste undvika att ta ställning i konflikter. Jag håller med. Vår plikt är att hjälpa de behövande, inte att döma. Precis. Professionell etik vägleder oss i dessa stunder. Jag stod en gång inför en liknande situation. Det var ganska ögonöppnande. Berätta gärna. Jag är nyfiken på dina erfarenheter. Under en översvämning stötte jag på motstridiga åsikter om biståndsfördelningen. Hur navigerade du det? Jag organiserade ett möte för att öppet diskutera behoven. Fantastiskt. Samarbete är nyckeln i sådana situationer. Det gjorde det möjligt för oss att prioritera effektivt, utan partiskhet. Det är imponerande. Kommunikation är verkligen viktigt. Ja, det kan överbrygga klyftor och främja förståelse. Jag tror att vårt engagemang för etik stärker vårt arbete. Absolut. Det bygger förtroende hos de samhällen vi betjänar. Förtroende är avgörande för effektiv katastrofinsats. Jag håller helt med. Låt oss fortsätta upprätthålla dessa värderingar. Tillsammans kan vi göra en positiv skillnad i alla katastrofer. Lektion 5. Förstå lönestandarder. Jag har funderat på lönestandarder i olika branscher. Det är ett mycket relevant ämne. Varför tycker du att det är så intressant? För det första är det viktigt att veta vad man kan förvänta sig i form av ersättning. Absolut. Att undersöka lönestandarder kan hjälpa i förhandlingar. Precis. Det ger dig inflytande när du diskuterar din lön. Har du gjort någon research om detta? Det har jag. Jag hittade några överraskande siffror för min bransch. Jaha, verkligen. Vad upptäckte du? Vissa positioner betalar betydligt mer än jag förväntade mig. Det är spännande. Det belyser verkligen vikten av forskning. Ja, verkligen. Jag önskar att jag hade vetat detta tidigare i min karriär. Det kan förändra allt. Hittade du några resurser? Ja. Jag använde webbplatser dedikerade till löneinformation. De är ganska användbara. De ger detaljerade insikter.
Det gör det. Jag tittade också på branschrapporter. Det låter noggrant. Fanns det några anmärkningsvärda trender? Ja. Vissa sektorer upplever snabb tillväxt och högre löner. Det är fascinerande. Det kan vara värt att överväga ett karriärbyte. Det fick mig verkligen att tänka till. Jag kunde utforska nya möjligheter. Kom bara ihåg att väga för- och nackdelar innan du bestämmer dig. Absolut. Det är viktigt att också ta hänsyn till arbetstillfredsställelsen. Ja. En högre lön är bra, men lyckan är också avgörande. Jag håller helt med. Balans är nyckeln till karriärval. Har du delat dina resultat med någon? Jag har delat dem med några vänner. De var väldigt intresserade. Det är fantastiskt. Kunskap är bäst när den delas. Precis. Det ger andra möjlighet att fatta välgrundade beslut också. Låt oss lova att fortsätta forska tillsammans. Det låter som en jättebra plan. Kunskap är vårt bästa verktyg. Lektion 6. Att vara positiv mitt i utmaningar. Det har varit tufft på sistone, men jag är positiv. Det är fantastiskt att höra. Positivitet kan göra stor skillnad. Jag tror det kan. Det hjälper mig att hålla humöret uppe. Har du funderat på några nya strategier för att behålla den positiva inställningen? Det har jag. Jag började öva tacksamhet dagligen. Det är en fantastisk övning. Hur går man tillväga? Varje morgon skriver jag ner 3 saker jag är tacksam för. Det låter enkelt men kraftfullt. Vad har du skrivit nyligen? Jag skrev om mina stödjande vänner, god hälsa och solsken. Det är fantastiska saker att vara tacksam för. Solsken lyfter alltid mitt humör. Ja, det är fantastiskt hur små saker kan lysa upp ens dag. Har du också provat mindfulness eller meditation? Jag har funderat på det. Jag tror att det kan bidra till att minska stress. Det kan det absolut. Även några minuter kan vara fördelaktiga. Jag måste prova. Hur är det med dig? Jag har promenerat i naturen. Det ger mig energi. Det låter uppfriskande. Naturen har ett sätt att lugna sinnet. Absolut. Det ger mig möjlighet att reflektera och ladda batterierna. Har du upptäckt något intressant på dina promenader? Jag har sett några vackra blommor och till och med en söt ekorre. Det är underbart. Naturen kan vara full av överraskningar. Det är det verkligen. Vilka andra aktiviteter hjälper dig att hålla dig positiv? Jag tycker om att läsa upplyftande böcker. De inspirerar mig. Det är en fantastisk idé. Vad har du läst nyligen? Jag har precis läst ut en bok om motståndskraft. Den var lärorik.
Det låter som värdefull läsning. Motståndskraft är avgörande. Det är det verkligen. Jag känner mig mer rustad att möta utmaningar nu. Låt oss fortsätta dela våra strategier. Det kan hjälpa oss båda. Jag håller med. Tillsammans kan vi övervinna alla utmaningar med positivitet. Lektion 7. Att utforma ett förslag. I vår plan anser jag att vi har täckt alla väsentliga punkter. Jag håller med. Det ser ganska omfattande och välstrukturerat ut. Sammantaget tycker jag att det är ett gediget förslag. Absolut. Forskningen stöder våra idéer effektivt. Har ni funderat på hur vi ska presentera det för teamet? Ja. Jag tror att en visuell presentation verkligen skulle engagera dem. Det är en jättebra idé. Visuella element kan göra komplex data mer lättsmält. Precis. Jag kan skapa lite infografik för att illustrera våra huvudpunkter. Perfekt. Infografik ger alltid en fin touch. Jag kommer också att lägga till lite humoristiska inslag för att hålla det livfullt. Humor är viktigt. Det kan minska spänningar och göra frieriet mer minnesvärt. Jag håller med. Lite skratt gör stor skillnad i presentationer. Hur är det med inledningen? Den sätter tonen, eller hur? Ja. Jag tänkte att vi kunde börja med en fängslande berättelse. Det låter spännande. En berättelse kan fånga publikens intresse direkt. Precis. Jag ska skriva ett utkast till något som passar in i vårt tema. Fantastiskt. Jag är spänd på att se hur det blir. Jag med. Låt oss se till att vi också övar på vår framförande. Bra poäng. Övning hjälper oss att behålla självförtroendet. Och det kommer att låta oss förfina vår timing och vårt flöde. Jag kan redan föreställa mig de positiva reaktionerna från laget. Ja. Jag tror att de kommer att uppskatta vårt hårda arbete. Låt oss slutföra detaljerna och förbereda oss för den stora dagen. Absolut. Tillsammans ska vi få det här förslaget att glänsa. Jag längtar tills jag kan presentera det. Det kommer att bli en succé. Lektion 8. Mat med kostbehov. Jag har en fråga om er meny. Är gluten ett problem här? Inte alls. Vår restaurang har glutenfria rätter tillgängliga. Det var kul att höra. Jag uppskattar att det finns alternativ. Vi vill se till att alla känner sig välkomna och nöjda. Jag har hört att glutenfria måltider kan vara ganska kreativa. Det kan de absolut. Vår kock älskar att experimentera med smaker. Vilka är några populära glutenfria rätter på menyn? Vår quinoa-sallad och zucchininudlar är våra favoriter. De låter läckra. Jag måste prova dem. Du kommer inte bli besviken. De är fulla av smak.
Jag oroar mig alltid för korskontaminering på restauranger. Det är en berättigad oro. Vi tar det på allvar här. Hur säkerställer ni att glutenfria rätter förblir säkra? Vi har separata köksredskap och avsedda områden. Det är lugnande. Det gör det mycket enklare att äta ute. Precis. Vi vill att våra gäster ska kunna njuta av sina måltider utan bekymmer. Jag uppskattar din noggrannhet. Det gör skillnad. Tack. Vi tror på att erbjuda en positiv matupplevelse. Har du fått feedback från gäster med kostrestriktioner? Ja. Många har uttryckt tacksamhet för våra glutenfria alternativ. Det är fantastiskt. Det visar att du tillgodoser deras behov. Vi strävar efter att tillgodose olika kostbehov. Det kan jag se. Det gör att den här restaurangen sticker ut. Tack. Det är viktigt för oss att vara inkluderande. Jag kommer definitivt att rekommendera det här stället till mina vänner. Jag hoppas att de tycker om det lika mycket som du. Jag är säker på att de kommer att göra det. Att äta här är ett nöje. Lektion 9. Samarbeta för en god sak. Jag har funderat på ett projekt vi skulle kunna starta tillsammans. Berätta det. Jag är alltid öppen för nya idéer. Jag tror att det kommer att bli ett roligt och meningsfullt projekt för oss att göra tillsammans. Det låter spännande. Vilken typ av projekt har du i åtanke? Jag funderade på en gemensam trädgård. Det skulle kunna gynna alla. En gemensam trädgård. Vilken underbar idé. Ja. Det främjar hälsosam kost och för människor samman. Jag kan redan föreställa mig färgglada blommor och färska grönsaker. Precis. Dessutom skulle det vara ett bra sätt att lära sig om trädgårdsskötsel. Jag har alltid velat lära mig att odla min egen mat. Det här projektet skulle vara perfekt för det. Hur tänker du dig att organisera trädgården? Vi skulle kunna bjuda in medlemmar i samhället att delta i planeringen. Det är en lysande idé. Alla kan bidra med sina idéer. Och vi skulle kunna hålla workshops i trädgårdstekniker. Jag älskar det. Det skulle engagera fler människor i samhället. Ja. Vi skulle också kunna inkludera barn. De skulle tycka om det. Absolut. Barn älskar att smutsa ner händerna i jorden. Jag kan redan föreställa mig skrattet och spänningen. Det skulle vara ett fantastiskt sätt att skapa bestående minnen. Dessutom skulle vi kunna donera en del av skörden till lokala djurhem. Det är en underbar tanke. Den ger en meningsfull touch. Tillsammans kan vi göra en positiv skillnad i vårt samhälle. Jag är exalterad över det här projektet. När börjar vi? Låt oss planera ett möte för att diskutera detaljerna.
Lektion 10. Fritidspreferenser. Jag har lagt märke till något intressant med människors fritidsaktiviteter. Åh, vad har du observerat? Jag är nyfiken. Det verkar finnas folk som hellre tittar på film. Det är sant. Filmer kan vara en fantastisk flykt från verkligheten. Precis. Men vissa föredrar mer fysiska aktiviteter. Ja. Träning kan vara uppfriskande och stärkande. Jag undrar varför folk har så olika preferenser. Kanske beror det på personlighetstyper. Det är logiskt. Vissa njuter av spänningen i rörelse. Och andra finner glädje i historieberättande och fantasi. Jag kan relatera till båda sidor. Jag tycker om en bra film. Jag med. Men jag älskar också att springa. Löpning hjälper till att rensa tankarna, eller hur? Absolut. Det är ett underbart sätt att lindra stress. Ändå finns det dagar då jag bara vill koppla av med popcorn. Vem älskar inte en mysig filmkväll? Precis. Det handlar om att hitta balans, antar jag. Ja. En blandning av båda aktiviteterna kan vara mycket givande. Har du sett några bra filmer på sistone? Jag såg nyligen en fantastisk thriller. Den höll mig på helspänn. Thrillers är alltid spännande. Jag föredrar dock komedier. Komedier är perfekta för ett gott skratt. De lättar upp stämningen. Skulle du hellre vilja se en film eller gå på en promenad i helgen? Jag skulle välja en vandring. Naturen kallar alltid på mig. Jag kanske gör dig sällskap. Frisk luft är uppfriskande. Det låter som en plan. Vi kan umgås medan vi njuter av naturen. Perfekt. Sedan kan vi njuta av ett filmmaraton efteråt. Lektion 11. Att förstå korruption. Jag läste nyligen om tjänstemän som har blivit mutade. Det är en oroande fråga. Det undergräver förtroendet för ledarskapet. Det är verkligen förvånande hur mycket korruption det finns. Ett annat exempel är när brottslingar friges till följd av mutor. Precis. Det skapar ett farligt prejudikat i vårt rättssystem. Man undrar hur många oskyldiga människor som drabbas. Det är en skrämmande tanke. Det påverkar verkligen samhället som helhet. Har du hört talas om några kända fall av mutor? Ja. Det var en betydande skandal som involverade politiker och fonder. Dessa fall avslöjar ofta ett nät av bedrägeri och girighet. Det gör det. Det är otroligt hur långt vissa går för pengar. Och det är lika förvånande hur snabbt förtroendet kan förloras. Precis. När förtroendet väl är brutet är det svårt att bygga upp det igen. Det är avgörande för ledare att agera med integritet. Absolut.
Etik bör stå i förgrunden vid beslutsfattande. Jag anser att utbildning om dessa frågor är avgörande. Ja. Ju mer människor förstår, desto mindre sannolikt är det att de accepterar korruption. Har du någonsin bevittnat någon form av korruption på nära håll? Som tur är har jag inte det, men jag har hört historier från vänner. De där berättelserna kan vara ögonöppnande. De belyser vikten av vaksamhet. Ja visst. Vi måste hålla våra ledare ansvariga. Och uppmuntra andra att säga ifrån mot orättfärdigheter. Tillsammans kan vi främja en kultur av ärlighet och transparens. Jag håller helt med. Förändring börjar med var och en av oss. Låt oss fortsätta att öka medvetenheten om dessa frågor. Lektion 12. Att ta itu med läxorna tillsammans. Ikväll har jag lite engelska läxor att göra. Åh, vilken sorts läxa. Vi har läst en bok i klassen. Det låter intressant. Vilken bok läser du? Det är en klassisk roman. Vi måste läsa ett kapitel ur boken ikväll. Klassiker har ofta så rika teman. Vad handlar den här om? Den utforskar vänskap och utmaningarna med att växa upp. De där temana är alltid lätta att relatera till. Vilket kapitel är du på? Jag är inne på kapitel 5. Det finns några spännande händelser. Det låter spännande. Vad händer i det kapitlet? Huvudpersonen står inför ett svårt val. Det sätter verkligen deras värderingar på prov. Sådana val kan leda till bra diskussioner. Precis. Jag tror att det kommer att väcka intressanta samtal i klassen. Har du skrivit några anteckningar om kapitlet än? Inte än. Jag hoppades kunna diskutera det med någon först. Jag hjälper gärna till. Låt oss prata om de viktigaste punkterna. Det vore toppen. Jag behöver förstå karaktärerna bättre. Att förstå karaktärerna gör läsningen mycket roligare. Ja. Det hjälper mig att få en djupare kontakt med berättelsen. Har du någon favoritkaraktär hittills? Det gör jag. Jag gillar verkligen huvudpersonens bästa vän. Det är intressant. Vad gillar du med dem? De är lojala och ger alltid kloka råd. Sådana vänner är ovärderliga. De gör resan värd att ta del av. Jag håller med. Jag önskar att jag hade en sådan vän i verkligheten. Ja, du har mig. Jag finns alltid här för att stötta dig. Tack. Jag uppskattar det. Låt oss göra klart den här läxan tillsammans. Lektion 13. Utforma en prissättningsstrategi. När vi utvecklar vår prissättningsstrategi måste vi ta hänsyn till lokal köpkraft. Det är en utmärkt poäng. Att förstå marknaden är avgörande. Precis. Olika områden har olika ekonomiska förutsättningar.
Har vi gjort någon forskning om lokal demografi? Ja, det har vi. Uppgifterna visar varierande inkomstnivåer mellan regioner. Det är värdefull information. Den kommer att vägleda våra prisbeslut. Jag anser att vi också bör analysera konkurrenternas priser. Absolut. Att veta vad andra tar betalt kan hjälpa oss att positionera oss själva effektivt. Det är viktigt att vara konkurrenskraftig utan att undervärdera vår produkt. Ja. Vi vill förmedla kvalitet samtidigt som vi är prisvärda. Vad sägs om att erbjuda nivåindelade prissättningsalternativ? Det skulle kunna fungera bra. Det låter kunderna välja baserat på sin budget. Precis. Den här strategin kan locka en bredare publik. Har du funderat på kampanjrabatter? Det har jag. Tidsbegränsade erbjudanden kan skapa brådska och öka försäljningen. Det är en smart idé. Folk älskar ett bra erbjudande. Dessutom kan vi erbjuda lojalitetsprogram för återkommande kunder. Det gillar jag. Det uppmuntrar kunder att återvända och bygger varumärkeslojalitet. Låt oss också överväga säsongsbetonade prisjusteringar. Ja. Priserna kan variera beroende på efterfrågan under helgdagar. Bra tänkt. Vi borde vara flexibla för att maximera vinsten. Jag tror att vi är på rätt väg med den här strategin. Jag håller med. Samarbetet kring detta har varit produktivt. Låt oss slutföra vårt förslag och presentera det för teamet. Ja. Jag är spänd på att se hur de reagerar.